Nej, jag driver med. Alltså på riktigt, jag driver. Hej mina vänner, hoppas att allt är superbra med er och varmt välkomna tillbaka till kanalen och till lilla mig och till dagens lucka. Jag ska berätta mer om det där med lucka med mer om en liten stund. Jag tycker att det är superkul att se er igen och jag tycker det är superkul att vara tillbaka här på kanalen igen. Jag vet inte varför, men jag känner att jag har typ en skyldighet att berätta för er varför jag inte har varit på YouTube så mycket den senaste månaden. Samtidigt som jag vet att det är så sjukt tråkigt för er att lyssna på. Jag tycker att jag gör såna här videos typ hela tiden och jag bara, ja, anledningen till att jag inte har varit här är på grund av det här. Och jag kan själv tycka att det är tråkigt, men jag känner att jag har en skyldighet att berätta för er att det är inte ert fel och det är inte jag som har tappat intresset, utan det är jag som inte haft någon tid. Och det som tyvärr har fått ta stryk nu när det har varit så mycket i skolan, det har varit Miss Johansson. Jag hoppas att jag inte behöver göra något mer sånt här, men jag går i skolan och ibland är det sjukt mycket och ibland är det ingenting, och det är anledningen till varför jag har tagit bort det. Lite kort och gott, men det är inte det vi ska prata om nu. Eller lite, det är ju det, men det har hänt en hel del grejer. Jag vet inte vad det där var för dialekttermin, men det har hänt en hel del grejer sen jag laddade upp sist. Och då pratar jag inte om vloggen som kom igår, utan det senaste videon när jag badar. Det var en trevlig video, eller hur? Och jag tänkte att vi gör en sån här, vad har hänt sen sist? Och så avslutar vi med varför jag säger välkomna till lucka nummer 3. How fun, really fun. Okej, vad har hänt sen sist? Sist jag laddade upp så var det september, nu är vi i december. Och herregud vad det kändes jobbigt att säga så. Jag har blivit klar med min praktik. Jag har blivit gammal, på riktigt alltså. Jag har blivit jättegammal. Nej, men jag har fyllt år. Jag har blivit hela 26 år gammal. Trot eller ej. Jag har fyllt år, nu är jag 26. Bara 4 år kvar till 30. Yay! Jag är nästan klar med allting i skolan. Alltså på riktigt, jag har 6 månader kvar i skolan. Sen är jag färdigutbildad tandsköterska. Hur sjukt? Frågar ni mig så är det helt sjukt, för det känns som att jag började igår i skolan. Och om man ser på vad jag gjort idag, exakt ett år sedan, så pluggade jag inte. Jag gick inte i skolan, jag kunde ingenting om tänder. Och idag kan jag rätt så mycket mer om tänder och är helt exalterad över detta nya fantastiska yrke och ämne som har kommit in i mitt liv. Det där var en katt. Vi har kommit ordning i vår lägenhet, så snart skulle jag kunna göra en sån här house tour till er. Jag har pratat om det jättemånga gånger att ni har inte fått se hur vi bor och vi vill göra en house tour och blotta blotta bla. Men jag har inte känt att det har varit läge för det någon gång, för det har alltid varit någonting som ska fixas eller någonting som ska sättas upp. Men just nu är jag jättenöjd med min lägenhet. Det är verkligen fint överallt och jag kan andas ut, känna mig trygg eller vad man säger. Så, vill ni ha en house tour? Och sen det stora och kanske anledningen till att ni har klickat in på den här videon. Jag har fått reda på anledningen till alla mina utslag, min förkylning, min hosta, min täppthet. Jag har fått svar på allt och det är inte det svaret som jag ville ha. Hej mina vänner, hoppas att allt är superbra med er. Men idag ser jag så sjukt nervös att jag behöver ha med er idag. Jag behöver ha någonting att fokusera på. Och egentligen finns det ingenting att vara nervös för, men nu om 10 minuter, jag ska bara över gatan, ska jag till vårdcentralen och ta ett pricktest. För som ni vet som har följt mig nu ett bra tag vet ju det att jag är så förkyld och nere och jag har utslag. Och jag vet inte allt vad det är, jag har varit det så sjukt länge nu att jag bara tappade det för någon vecka sedan. Och ringde till vårdcentralen och sa det att jag är trött på att vara förkyld, vad kan det vara? De sa, kan vara någon typ av allergi, kom in så gör vi ett pricktest. Och jag är jätterädd att det är en allergi. Inte att det är allergi i sig, utan att det skulle vara allergiskt mot någon av mina guldkorna, alltså katterna eller hunden. För jag har haft typ så här, på kvällen har jag jättesvårt att andas och, men nej, jag vill bara att det ska vara typ, ska jag vara allergisk mot någonting kan det väl vara typ kvalster och damm. Så jag är lite nervös. Ja, då är det väl dags att gå då. Jag vill bara få svar varför jag är förkyld. Det hela handlar om, men ändå.
Jag har precis kommit från vårdcentralen. Och ni ser nog på mig vilket resultat jag fick. Jag är alltså allergisk mot kvalster, hund, katt, häst, pollen av olika slag, björk, mögel, gräs. Och sen så, det var ju 12 prickar, så det ska med lite till som jag inte riktigt har jättekoll på. Men jag är jätteallergisk mot mina egna djur. Det är ett pricktest som man gör, som ni såg. Och man tar först en negativ och en positiv, ja, vad ska man säga, vätska in i armen som visar hur stor kulan kan bli, eller vad man säger. Det här är så svårt att förklara, men det blir som ett myggbett. Och hur stort det här myggbettet blir jämt emot de andra som man har provat för, så allergisk är man. Och hund, katt, kvalster, mögel och pollen var lika stora, om inte ens större, än det här myggbettet. Häst och allt annat som jag räknade upp var inte alls lika stort. Alltså, detta är jättejobbigt. För hon sa till mig så här: har du hund och katt? Jag har både hund och katt. Det är mina guldkorn. Okej. Egentligen ska inte du ha några djur. I stort sett kanske en guldfisk. Alltså guldfisk. Ni hör ju, jag har mina älskade djur och de pratar om en guldfisk. Så jag fick lite panik och sa okej, vad kan jag göra? Säg vad jag ska göra för att ta kvar djuren. Jag har kvar djuren. Vi är just nu på jakt efter en ny soffa. Vi har en tygsoffa. Jag behöver ha en fejkläderskinnsoffa. Sen måste jag slänga ut alla mattor. Använda så lite mysdetaljer som möjligt. Kuddar, filtar, inredningsprylar med tyg på. Jag måste ha tunna gardiner. Jag ska helst inte ha djuren i sovrummet, även om det är det svåraste, för det är det mysiga som finns. Och jag får inte gosa med dem egentligen i ansiktet, och jag måste tvätta händerna hela tiden. Så alla de här grejerna har jag ju lagt på minnet, eller vad man säger, och gör det så bra som möjligt. Men det är skitjobbigt, alltså det är verkligen det. Och hon sa det att får du andningsproblem så måste du kanske göra det av med djuren. Och det kom som världens chock för mig. Alltså, det är så jobbigt att prata om det. Alltså förlåt, men det är jättetöntigt, men det är jättejobbigt att prata om. För att det är mina guldkorn. Alltså det är mina barn. Förstår ni? Och hon sitter och säger att om du inte kan andas så kan du ta kvar djuren. Och det är ju liksom, vem ska ta hand om Milon? Milon känner bara mig och Johan och min familj och katterna. Alltså de tycker inte om andra. Det hade säkert fungerat, men det är så jag tänker. Och det är därför det är så sjukt jobbigt att prata om det. Och det är därför jag blir lite rörd just nu. Så jag gör allt i min makt för att få kvar de här. Det som är det värsta, det är att jag vet att när jag sitter i soffan för länge så får jag svårt att andas. Och när jag går och lägger mig på kvällarna så får jag svårt att andas. Och det är inte bara på grund av djuren, utan det är också på grund av kvalsten. Jag gör allt i min makt för att få kvar djuren. Jag äter på jättebra allergitabletter just nu som fungerar hur bra som helst. Nu är det en vanlig förkylning som det är, men det är skitjobbigt. Alltså det är verkligen det. Om vårt hem ser ut som en fejkskinnsoffa och ett bord utan detaljer på, så får vi väl leva med det, bara vi får kvar djuren. Och än så länge går det bra. Jag hoppas att det blir bättre med andningen också på kvällarna. Eller när jag sitter i soffan för länge, nu när vi byter soffa. Det är bara att hoppas på det, i alla fall. Det är de stora klossarna av det som har hänt när jag inte har varit här. Men nu till någonting helt mycket roligare. Och det här har blivit lite fel. Vi är på lucka 3 just nu, den 3 december. Jag har startat min egna julkalender här på YouTube. Så ända fram till julafton kommer det komma upp en video varje dag. Det skulle ju kommit ut en video i lördags. Den kom ut i söndags. Så lucka 1 kom ut igår. Så att jag ligger en video back, bara för att jag inte dubbelkollade var jag tidsställde videon. Så det är lite jobbigt, men vi får köra live eller någonting. Ge mig förslag på vad vi kan göra för att komma i kapp med en lucka som är missad. Hoppas att ni tycker att det här är en rolig idé. Jag tycker det i alla fall, jag har saknat det så sjukt mycket. Skriv gärna förslag här nere, vad vill ni att jag ska göra? Ska jag utmana Ida i någonting kanske? Det hade faktiskt varit väldigt kul. Det var länge sedan nu. Och de här videorna som kommer visas i den här julkalendern, det kommer vara allt ifrån vanliga videos, vloggar, till julrelaterade videos. Så liksom, det är verkligen ett smörgåsbord av allt och lite till. Hur kul?
Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Glöm nu inte att ni är helt fantastiska. I love you all. Mwah. Puss.